Spike planted. I thought you good, bro. Oh. Skill. Nu kan jag förstå varför jag blir frustrerad. Om jag spelar så har jag bara olo utube bisite utubeget och jag bara oh my god. Man har lite engelska ord så man har han försöker prata engelska. Det är fan samma sak i CS med ryssar. Men det är entertaining på något sätt. Det är... kan inte entertain men också skit tilting. Kolla, jag har lite så vet du. Kolla på min buddy, det är en skiva. Inte vad heter det? Vinyl player. Damn. Erik would be proud. Erik would be proud, yes. Frank would be wishing for it for his birthday. Yes. I'll give him Valorant vinyl player. Yes, I always wanted one of those. Hey Frank, just because I'm a good friend, I might give you something right here on the spot. I give you my op mortis, yeah. Pardon, a top skin. You are op mortis. You are ungrateful? You are op mortis, bro. Hop up, bro. We're referring to hop up grey. Jag glömmer köpa den. Shut up, bro. Du ser så fucking kan för hans... Nu tror han jag defuser actually. Så ofta ser det att man ser på YouTube att he was toxic at an IP team in a 1v1. När jag var toxic, jag bara crossade honom på en 1v1. Jag älskar det. Sen, nu när du bara, när han defuser så kan du bara legit hoppa upp på väggen och skjuta honom. Ja, jag går tänka. Se, man måste outplay honom annorlunda varje gång. Han adaptar ju. Se, där adaptar han till att jag defuser den. Ja. Jag gjorde det två gånger, men jag hade gjort... Han gjorde det på ett retarded sätt. Du legit skulle kunna döda honom om, även om du bara sticker där. Han försöker adapta. Spring fram och hoppa. Spike planted. Han sa han recordade också, han sa I record. Han är så jävla tiltad. Fråga efter recordingen efter typ, recording going. Come on guys, take out their healer. Good. It's super annoying to kill people twice. Det är inte så värt att shadow play, det är bara kul. Det är content. Nej, you shadow play det. Shadow play det är content, dude. Läskigt. Jag sa sen smokefing alla ägna. 10-6, alltså är det inte embarrassing? Kom igen. Embarrassing. Embarrassing. Det var jättedålig. Det var jättedålig Phoenix impression, va? Va? Embarrassing. Ja, det är bra. Jag är inte heller så bra med... vem kan prata som en mörkhyad britt? Okej, det är inte en skill man har på sin röst. Det är en omen impression. Embarrassing. Embarrassing. Wow, embarrassing, man. Är det typ så Phoenix låter? Whoa! Hej då. Kom teleporta bakom dig. Nej, kom inte. Där ser jag genom smocken. I sprang in your Vegas and bought. We get a pick, we move in. Got it? Hey, Philip, are that video content? Peace. Yep. Good luck. Hey, man, det är legit du. Det var en omen, han pratade franska, han var skittoxic. Han gick 9-5 för att han ville ha en vän. Och han körde. Varför sa han inte till mig? Jag vill vara toxic. Nej, han var inte toxic, han bara sa att det var jobbig och jag var toxic. Aj. Jag vill också vara toxic. Jo, vi kör Overwatch och bara, fuck. Let's get these idiots. Vi var toxic tillsammans. Ja, jag har inte varit toxic på länge alltså. Ja. Jag har kört League. Ja, men jag instantly mutar alla typ. Och kolla, Emin, vet du vad det roligaste med dig är?
Grabben har legit sin kompis i Discord som spectator, så han har basically wallhacks, fast jag leder ändå. Men vänta, är spectating instant i det här? Ja. Det är alltså, eftersom det är private match, så är det som CS. Ja, jag ligger inte fast i private match, jag gillar custom game, den är inte instant. Det där är skitdumt. Han har basically wallhacks, så det är... Jag kan inte ta honom i op-battle, så grabben kör op. Vad springer inte och plantar ni på ben? Hur fuck ska jag veta? Jag såg inte honom. Han är ju wallhacked in down me. Everything is gold except what's under you. Everything is awesome. Even under your nose. Which is magic. Du fuckar honom. LOL! Du fuckar upp honom, du fuckar honom där alltså. Alltså han är så fucking dålig. Hoppas jag är kvar i samma party med honom, jag ber han inte leva partyt. You even had your teammate as a spectator. You're so fucking bad, man. You're so fucking bad. It's laughable. I was legit sitting in Discord with my friends and we were laughing at how absurdly bad you were. Are you kidding me? Are you kidding me? I was legit playing with my ballsack. You dumbass, dumbass. Stop talking, learn English, stop having a cock in your mouth, and stop backseat gaming the entire game. You die in the first second of the round, and then keep backseat gaming. Just get good, get kills or something. You know, you keep flexing your rank. First of all, saying that you're a smurf is like legit the most beta version ass thing to say. Guys, look your Kaya, look my Kaya, and look my video. Your video, link me the video, please, I beg you. Link me your YouTube channel. Link me, wait. Yeah, right into the chat, bro, I'm gonna be your biggest fan, my guy. What? Too much cock in your mouth? Shoot up. Fuck. I got my friend request. Let's go. Let's go. Yeah, thank you. utube channel, please. Det här ska bli min YouTube content. Alpha fucks French by beta. Det är fan 17 år, bara 2 dagar nu ändå nu. Va? Nej, du får väl år typ varje måndag? I måndags, ja. Så det är 17 av 2 dagar. Japp. Yep. Vadå, ska jag skriva 16 år? Ja. It's not official yet, guys. It's not official yet. Ja, yeah, exactly. Det måste vara minst 6 månader, annars är det 17. Of course. Okay, inget skin där, okej. Okay, yeah. Okay, whatever, jag joinar sparty nu. Oh, we're limited. Bro, let's play some competitive, man. Favorite teammate. You convinced me. Please send YouTube link. Du är lite inkyl, kom. Come on, man. I'll send mine, you send yours. Jag är en guld mode, jag är en bättre guld mode än mig. Han är skitdålig. What? Bro, come on. Hey, what's up, Oner? Fun spectating me wreck the shit out of comme your friend. Comme il est pas mauvais, il va nous faire faggot. Hey yo, since you wrote the n-word in the chat, I'm assuming we're allowed to say the n-word here, right? Or... Match found. Yo, okay. Dumbass. What? Tommy this love really ass out here. Corner charger, I'm like, yeah, he's walling. I still haven't learned French during our 1v1, I'm sorry. Man, you can't say that you didn't try during the 1v1, okay? Don't clown me here, that's cap as fuck, my guy. You tried your ball sack off and you still lost, man. You even had fucking wall hacks because of your teammate. J'ai pas envie de rattraper tes conneries. Du coucou de baguette. Wait, je m'appelle fuck your mom. Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi? Calme, fils de chouette. Ах, блядь, какая сука у нас здесь, мы играем. Даже по-французски просто играет. Долбоёб. Among your French fucks, you have a Russian fuck, you know. Det ska vara bara 2 folk som inte förstår ibland.